Och så kastar han upp. Pumlar en gång. Och så kastar han upp. Kastar han upp. Pumlar. Kastar han upp. Upp tilt. Oppi, oppi, oppi. Och F-smash. Nice. Nice. Och så spilte jag skik. Jag kom på, han brukar ju inte Marty i den matchupen, så är det liksom inte så intressant. Han är inte det på FD eller? Gör ni? Jag kanske skulle sätta han spela Mart mot Chic. Nej, mot CF på FD. Mart då? Nej, okej. Han är åt Mutiking, vet du. Jag är stolt. Walltech Master approved. Men så var det din hål nå. Var det din hål nå? Oh! Oj, okej. Oh, det var faktiskt din hål nå. What the hell? Men det är liksom Chic hade har inte så många möjligheter liksom. Det var en av få. Du klarte faktiskt liksom att throw off motståndaren här. Minner mig om sånt som du ofta ser Luigi göra, en sån fair för att så folk väck från kanten så att han kan uppe dit. Jag följde det var lite samma grej. Det är lite samma grej egentligen. Åh, vad får vi nu? Åh! Maximum 1 2 3. Detta kan han. Han har övd hemma. Han har övd hem. Jag klarar inte dialekt. Jag beklagar. Jag prövde. Okej. Okay. Vi savnar dig inte. Åh, du kunde bara du kunde hör nu. När du spelar mot Chic, landar på banan så har hon är det 39%? Nej, inte procent då, men 39 frames med lag. Du utnyttja kom till mig. Utnyttja. Woo! Let's go. Såg du det? Ja, jag såg det komma för dig. Det skedde faktiskt. Du hörte jag började säga woo. Ja, för det skedde. Men jag måste säga så såg det. Ja, det var nice. Maximum 1 2 3 Walltech fair. Nej, jag syns det är lite kul där. Det är lite kul. Åh, burde ha holdt kanten. Du kunde fint reagert där på hvor han ville lande. I värsta fall så kunde du hackstasha. Och det vet jag att du kan taka. Men så ska det sies da. Dette game er over. Det är att det men där taka knä. Nej, för sent ute. Där då. Nej. Väldigt bra dia från Maximo. Han missade slaget för det. Men det gör taka också då. Och så det där. 0 4 4 4 4 4. På tia. Oh, shit. Det är ofta man ser oss. Hade det varit Yatzy så hade han behållit de fyrarna och kastat de två sista tärningarna. Det var faktiskt 4-5 då. Nej, 5-4 då. Det var 5-4 då. Ja. Jag syns du sa 4. 0 4 4 4 4 4. Oh shit. Har det verkligen blivit till att vi sitter och kommenterar timern? Jag bara du hur ofta ser du det ske? Jo. Oh! Men du, han kan dia. Han kan dia. Han hade god tid då där. Och jag snackade om den fairen Luigi. Funkar inte lika bra med Chic. Jag likte nålen bättre. Det är lite du får en mix up. Ja. Och alltså det som var Taco var på så lavt procent att han fick in i väggen en gång, han bara slapp kanten. En annan ting var ju det att han flög liksom inover mot banan, så han hade kunde liksom inte skli så långt ut och försöka gå för en skråvinkel på banan. Mm, det är sant. Han var väldigt begränsad på den situationen. Åh, vad i helvete rull. Det är liksom du husker Apex 2015, Esther J mot Pippi?
SJ tappte det setet fordi han ikke kunne trykke på L eller R. Det er sant. Jo, jo. Han hoppet liksom perfekt av kanten til at Bibi knutte av. Samme gjorde Taka her. Og så tok Maximus stokket da. Og så tok Maximon stokket da. Maximon, 1, 2, 3! Nei! Nei! Okay. Oi, Yoda, nei! Finner dashtrack til dashtrack. Det der var 100% sånn. Det var bare det, ass. Bare BAM! Og så var det 100%. Og så er det even. Og så er det... Det er ikke even. Stock lead. Det er ikke even. Vet du hva vi så der? Skinnholdene. Altså så vi at han rullet fra kanten. Aaaaaah. Så hva Taka gjorde der, han bare, vi tar kanten sent sånn at vi ikke trenger å ruble. Så nå kan du holde kjeft. Commentators, dere vet ikke dritt. Ah! Ok. Den, jeg trodde han skulle få mer ut av den jammen. Men... Åh! Jeg synes det er faktisk dritkult med dashtag til opptilt med skik. Det er ikke så dumt. Åh! Smashte jeg han det? Det var nice, men... Snimon! Åh! Taka! Let's go! Det der var litt slik, for å si... Du skal ikke ståle ut meg, nei! Åh... Muteking? What? Åh! Åh, ok, ok. Han er... Skulle Jabri sette til oppsmash, men... Men så skulle Maximo ta stokket, da. Åh, det er over. 2-0 til Maximo. Værst er at... Ja, Taka tar kanskje neste game, men... Maximo har... Har to counterpicks. Mm. Og vi går tilbake, da. Dette ser tungt ut for tak... Oi, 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 så får han stoppen, da! Oi! Åh... Taka da! Disse knærne får du alltid inn på meg! Hvem er Maximon? 1, 2, 3! Åh, backer! Og han får kanten. Max Muteking, 1, 2, 3, ass. Slick. Nå gjelder det å bare holde... Solra bare ikke turte her på kanten for lenge der. Ja, hun sa det. Det gjelder å... Det å skape den frykten. Åh, oh, damn. Hold kontroll nå, Taka. Ikke mist center stage. Der, ja. Bare opp her. Du har bomma tre ganger på rad nå. Ja. Han er litt for treg, tror jeg. Faktisk. På de knærne. Nå er det god mørkt. Det kan alltid skje. Der ja! Det var en. Vi så jo det samme her mot... mot Waffe. Var det ikke han spilte mot i Winners? Jo, det var... Da lå han jo 2-0. Og så... tok han to games. Clutch. Det der er en Maximon spesial, altså. Ja, og dette her er tungt. Det kan fort se som 3-0 til Maximon, det her, altså. Jeg tror faktisk det er over, altså. Men Taka. Men så er det Max Muteking 1, 2, 3, da. Åh! Åh! Den der, jeg har respekt for den der, altså. Den opp er den der, altså. Og så fair.